allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Det här är nummer 2 av 4 adventskalendrar från Rituals i år. Och det här är vad som brukade vara den allra största. Och jag har bara tagit fram facit för det här för att jag ska kunna skilja på dem. För de ser ta med fan identiska ut på framsidan. Mamma, kan du byta färg på några? Det här är alltså deluxe adventskalendern. Den kostar 1199 kronor och är värd 2165 kronor. Så alltså ungefär som vanligt. Och den här kalendern är då den här med små hus som ni kanske är bekväma med eller bekanta med. Jag har köpt den här på Rituals hemsida helt själv. Nu ska vi se här om det här är bara den jag tänker att det är. Det är det. Det här är alltså deluxen då. Ja precis, deluxen. Och den ser då ut så här på insidan. Och sen så bygger man då som en liten stad här i. Och det är samma koncept som, jag slänger den här också. Det är samma koncept som den allra största. Den är bara liksom större och dyrare. Och man får bland annat också, det här kan vi också slänga åt helvete. Man får också den här då små ljusen som man kan lägga sin stad. Det är en jättefin adventskalender att ha framme. Jag har köpt en sån här som en av er också kan vinna. Hur man vinner den här kalendern, jag har också köpt en av de andra Rituals kalendrarna. Hur man vinner den här, det står i min beskrivning, men det är väldigt väldigt simpelt. Så att jag hoppas att ni är taggade på årets andra Rituals adventskalender. Jag vill jättegärna höra era tankar, vilken tycker ni är bäst, vilken tycker ni är sämst och så vidare och så vidare och så vidare. Jag väntar ivrigt. Tills dess så fortsätter vi öppna adventskalendrar. Jag har öppnat Rituals adventskalendrar i, jag tror, 5 eller 6 år. Det är väldigt väldigt många gånger. Och de har alltså gått från att ha en kalender till att ha 2 kalendrar, vilket de har haft ganska länge, jag ska bara vända på dem så jag ser dem. Till att ha numera då 4. So it's a lot, där är ettan. Ska se här. Ska bara sätta dem, jag vet inte varför de ligger neråt fanders, så fan ska jag då kunna läsa på dem. Men den är inte gjord för att öppna så här. Men I'm very excited about it, så jag hoppas att ni också är taggade på dagens adventskalenderöppning. Vi skjuter inte upp det här någon mer. Jag vill också råda er att titta på kalendrarna 1, 2, 3, 4. För att en del produkter dubbelpratar jag väldigt mycket om. Så jag kanske håller det kortare och kortare och kortare ju längre vi kommer. Det beror på hur mycket dubbletter det är. Men oavsett, jag är jätteglad om ni tävlar. Det betyder jättemycket för mig och kul för er om ni har chansen att vinna. Och om du aldrig varit här innan, tjena tjena, jag heter Margareta. Så här års öppnar jag över 100 adventskalendrar för att hjälpa er i den här adventskalenderdjungeln. Vad är värt att köpa, vad är absolut inte värt att köpa. Och också för att slippa köpa liksom grisen i säcken. Alternativt om du ska köpa till en vän, en partner, en mamma, en syster. Vad skulle de verkligen gilla? I help you, okej? Okay? Okej, okay, okej, okay, boo. Let's go. Lucka nummer 1. Tjup! I lucka nummer 1 så har vi deras hårprodukter. Det heter Elixir Collection, deras Keratin Recovery Hair Mask. Och nu ska jag inte klia mitt hår för jag har små pärlor där, men jag har en tendens att göra det, I'm sorry. Och det här är deras hårmask, vi har fått den tidigare, jag har också testat den tidigare, jag tycker att den är nice. Det är inget super groundbreaking, men det är en nice hårmask, dock är det här typ en användning. Vilket jag tycker är lite snålt när kalendern kostar 1200 kronor. Men jag vet att jag kommer tycka så här. Och jag vet också att Rituals aldrig kommer göra någonting åt det. Och jag vet också att ni är väldigt många som köper dessa Rituals kalendrar år efter år efter år efter år. Och nej, jag brukar inte dricka vin när jag öppnar. Jag har druckit ett halvt vinglas. Men gumman är trött. Gumman, det är mitt i natten här. Och jag behöver hålla mig wide awake. Plus att det är lördag natt. Låt en kvinna leva. Hårmask är första. Vi ska se om kvinnan lever lite bättre efter lucka nummer 2. Oh! Det här är, jag tror att det här är deras nya doft. Jag kan ha fel, det kan också bara vara en juldoft eller så. Men det här är i alla fall Legend of the Dragon. Och det här är plommon och cedarwood. Och man får också med en sån här, som man då kan hänga. Cirkuspapiljotten. Och i den här så är det som en, ja, ni får ju se, ni får ju tycka vad ni tycker att det här är. En knopp, en penis, en judo jubo. Men det är i alla fall så man kan spruta doften här på. Och sen ha den hängande. Inte en helt dum idé. Jag tycker bara lite synd att den är liksom blå och guldig. Man bara, åh, jag har grönt och orange i mitt vardagsrum. Ska jag hänga den här pompommen då? Men, den här doften i alla fall, magnifik.
Alltså det luktar så gott. Jag tror inte det. Jag har inte mycket saker i mitt hem som doftar plommon eller. Det är så härligt fruktigt och sött. Och cidergården bryter av så att den inte blir för sliskig. Very excited about this line. Jag måste titta in den serien mer. Om det är julkollektionen, vilket det kan vara, jag vet bara inte. Så lär vi ju liksom få mer information as we go. De här små husen är ju alltid de små ljusen. De små husen är de små ljusen. Alltså varje advent eller varje liksom, vad blir det då, var femte dag eller vad fan det blir, så är det, får man ett litet ljus. Eftersom jag redan har öppnat den då, kalender, så vet jag vilka ljus det är, för det är alltid samma fyra oavsett vilken kalender du köper. Men det här är i alla fall Orris Mimosa från deras private collection som är sjukt fräsch och lite citrusig. Väldigt, väldigt trevlig. Jag vet by fact att en av mina favorit doftljus kommer lite senare. Nu känner jag också att huvudvärken börjar krypa på lite, för att Rituals produkter luktar starkt alltså. Älskar Rituals produkter, de luktar så gott. Men de luktar starkt. Fyra. Den har vi här. De är jättefina i år, husen. Vad fan är det här? Nej, inte igen. Sleep like an angel. Meditate before bed to let go of potential holiday stress. Nu har vi fått den här jävla timglaset igen. Det här har hänt förut. Snälla, jag köpte en kalender för 1200 kronor. Jag tänkte säga 13. 1200 kronor. Jag vill inte ha ett timglas i den. Vad ska jag göra med den här? Enough. Fem. Puff. I femman så har jag ifrån Ritual of Mare, som är min minst omtyckta doft hos Rituals. Jättemånga älskar den, men det här är i alla fall deras shower oil. Jag sa det innan också när jag pratade om det här, den här linen, att jag tycker generellt att en del produkter kan inte jag använda, de luktar helt enkelt inte gott. Men just den här doft, eller shower oilen, doftar inte riktigt lika starkt. Så den här skulle jag kunna använda faktiskt, eller om Fredrik hade velat använda den liksom. Shower oil, I like that. Jag använder mycket duscholja för jag är så jävla torr, speciellt nu när det kommer till vintern. So that's exciting. Sex ska vi ha nu, det är också trä. Oh, herregud. Jag trodde att jag bara hade fått en slev. Vet du, det har fan gjort riot här. Det är Ritual of Namaste, deras Purifying Charcoal Wonder Mask. Och till den har vi fått en sked som vi då kan blanda i något givetvis. Den här är jävligt hård. Om man gillar en lermask som har bra krut i, då skulle du gilla den här. Men den har bra krut i sig, kan jag säga. Rituals är verkligen högt och lågt för mig. Jag antingen älskar deras grejer eller har noll intresse av dem. Jag har inget mellanläge med Rituals, jag tycker det är jättekonstigt. Därför tycker jag det är lite läskigt att köpa nya produkter från Rituals. För att, nej, men jag tycker att det bara är svårt, för att jag vet inte vad, om jag kommer älska dem eller hata dem liksom. Hata är väl okej, men ni förstår. Sju! Vi har fått en mist, Hair och Body Mist i Ritual of Karma. Och det här har blivit en av mina mest omtyckta serier, just för att de är så jävla fräscha. Den har lotusblomma i sig som är väldigt tydlig i doften tycker jag. Men den har också vitt te som fräschar upp den och gör så att den inte är så söt. Så det är en väldigt, väldigt fräsch vit blomma doft liksom. Och jag gillar Ritual of Karma generellt. Det har blivit, förut så var jag så här, den är väl okej. Men den har verkligen växt på mig. Och när jag var på Ritual sist så köpte jag flera grejer, fullstorlekar, ifrån den här serien. Och jag brukar alltid bara köpa från den röda serien, det är min absoluta favorit. Och sen från Private Collection då, som är typ deras lite mer komplexa dofter. Eller komplexa dofter, men ja, det är deras lite mer lyxiga. De har väldigt trevliga dofter också, men den röda alltid var ju min favorit. Men jag gillar verkligen The Karma 8. I 8 så har vi en sport igen. 2-in-1 hair och body wash. Och jag, nu i år när de har en manligt kodad adventskalender, så förstår inte jag varför de lägger i sport, som är då den manligt kodade serien. För att majoriteten av de som köper kalenderna är kvinnor, eller icke-binära eller så, som föredrar typiskt, vad ska man säga, feminint kodade dofter, produkter och så vidare. Och då tycker jag att det här blir liksom en automatisk skip. Och det tycker jag är tråkigt, speciellt nu då när de har valt som sagt att göra en manlig variant. Så irriterar det mig lite grann. Plus att man fan använder 2-1. Det är ingen jävla dubbeldusch. Okej, Fredrik kommer ta den där och bara, ah, gud vad enkelt. Fan alltså, karar. I'm sorry alla karar som tittar. But you guys, do better. Lucka nummer 9.
Zing. I lucka nummer 9 så har vi från Ritual of Namaste, som alltså är skincare, deras Velvet Smooth Cleansing Foam. Och det här är faktiskt en ganska trevlig redogöring, tycker jag. Jag har haft full storleken, jag har också gjort slut på storleken. Jag har en full ganska länge sedan, men jag gjorde en full recension på Rituals hudvård när den släpptes. Även om de mesta sakerna inte riktigt är min jam, så är de inte dåliga. So I like it. Very nice. Hellre det än, om ni tittar på förra videon, så vet ni. Hellre den än det jag fick i den. What's your name? Say my name, say my name. 10, eller? Det är dags för ljus. Och i nästa lilla ljuslåda så har vi fått Savage Garden, som luktar grönt. Det luktar trädgård liksom, här har vi inga blommor, vi har inget sött, det är bara rent och skönt. Inte riktigt gräs, men du vet, det är skillnad ute i trädgården på det som är grönt och det som har blommor, förstår ni? Och den här doftar grönt, och den heter ju också just det, Savage Garden. So it's very, very popular, I don't like it. Jo, I like it okej, okay. Inte favo. Absolutely not favorite. 11 eller? Oh, Rituals of, jag kan inte uttala det, jag tänker inte försöka, mobba mig inte. Det här är Harmonizing Foaming Shower Gel ifrån min favoritserie, den röda. Och den är så, jag är så svettig, det bara rinner om mig. De här lamporna är dödens död. Men den här är så himla bra. Den här luktar så himla gott, den här är en definitivt keep for mig. Det är min favorite. Say my name, say my name. 12. And 12 we have Night Rescue Hand Mask ifrån Ritual of Ying, som är deras lavendel serie, typ så lugnande inför natten grej. Och formulan 10 av 10. Fantastisk handkräm, otroligt mycket lavendel, och även om jag inte hatar lavendel så är det inte riktigt för mig. Och den luktar väldigt, väldigt, väldigt mycket lavendel. Så om du inte gillar det så kommer du inte gilla den här, men om du gillar lavendel eller mer örtiga dofter, örtblommiga dofter, då kommer du verkligen gilla den här serien. Den är väldigt, också väldigt populär, det måste vara en av deras bästsäljare också. Rituals har ju så enormt stort sortiment. Så ja. Vad var det då för nummer som jag öppnade? 12. 13. Glow Radiance Anti-Aging Day Cream. Så från deras Glow-serie, som har bland annat Bakuchiol i sig, vet jag. Så har vi fått deras dagkräm, och det är 10 ml. Helt okej. Okay. Det är väldigt mycket små storlekar i en kalender som kostar 1300. Speciellt eftersom de säljer de här på sin hemsida och därför kan ta hela marginalen själva, så är det faktiskt ganska snålt. Alltså jag kan inte säga någonting annat än att jag tycker att det är det. Nu ska jag inte gnälla över det någon mer, men där kom den. Ja, varje år är vi på det här. En handske. Varje år. Jag brukar alltid få två då, för det kommer i en annan kalender också, det kan jag faktiskt lova. Men vad ska jag göra med en handske? Vad kostar den här för dem att göra? 2,50. Kanske. Nej, det är fan att ta i, tror jag. De köper så sjuka stora bulkar alltså. Nej! I'm not excited about it. Phantom. Zing. Ritual of Karma, deras Mild Body Scrub Paste. Och den här har jag testat och tycker jättemycket om. Det är en väldigt, väldigt trevlig kroppsexfoliering. Det är verkligen just en paste, och den är ganska typ fet, eller vad man ska säga. Och exfolierar jättefint, samtidigt som den liksom nästan löddrar bort väldigt enkelt om man skjuter, eller sköljer bort den. Så den är nice, den häller jag jättemycket. Och som jag säger så har Ritual of Karma, verkligen växt på mig. Så jag gillar den här, det här är kul att få. Lite i det minsta storleken som sagt, men jag ska inte gnälla över det mer nu, jag tror att ni har fattat. 16! Och en handtvål i min minst gillade doft. Det är Ritual of Mare, och det är deras lilla handtvål. Det finns definitivt så här värre saker att få. Och jag vet att handtvålen faktiskt är ganska fräsch. Men en bar of soap. Jag försöker tänka på vad andra för kalendrar vi kan jämföra med. Och ni kan inte jämföra med e-handlarna, utan ni måste titta på de som har kalendrar själva, alltså märkena. De kalendrar som kostar 1200 spänn. Det är inte många. Eller ja. Det är riktiga lyxmärken som har så här snåla marginaler på sina kalendrar. Inte så nice, tycker jag. Jag skulle inte gnälla mer. Nästa är ett ljus igen i alla fall, det är 17.
Och det här är en av de nya dofterna som inte jag hade varit bekant med innan. Det här är Smooth Violet. Och den luktar så jävla gott. Jag kan inte kolla reaktionen på min förra video. Den är så god så jag... den är smasken. Älskar 100% en keep. Alltså keep som jag tänker öppna den idag. Keep. Om ni fattar. 18 är det dags för eller? Jajamän. Ooh, här har vi Sweet Jasmine Hand Wash. Och det här blir perfektion. På en av våra tre toaletter. Vi har ju hand, alltså det går åt alltså, när man har stort hus och mycket gäster. Supertrevlig doft tycker jag, de här är så fina. Sweet Jasmine generellt är en jättetrevlig doft. So that makes me happy. 19. Och där har vi också den matchande Sweet Jasmine handbalmet. Och de här handbalmen är ju så himla härliga, för de är så jävla, de är liksom så... rika verkligen, så det här blir perfekt på toaletten. Det är så fint tycker jag, ha ett litet fat på de här. Jag tycker att de är så jävla aesthetically pleasing. Även om jag föredrar lite färg, så är det någonting med den här, du vet. Och så lilla korken och så, det är så jävla gulligt och snyggt och superbra. I like that. Vad var vi på då? 19 var det där eller? 20 tar vi då. I 20an så har vi en mindre variant. Det här är inte deras, ja det är samma ja. Som den här jag fick förut. Det här är alltså deras minivariant utav deras foaming shower gels. Och det är alltså samma doft, The Legend of the Dragon, som jag tror kan vara deras juldoft. Eller senaste doften in kanske, jag vet inte. Och det är i alla fall med plommon och cederträ. Och den luktar så jävla gott så jag kan inte... I'm a keep that, for sure. Alltså verkligen en keep. De här är så härliga också. Formulan på de här shower foamsen är, de är bra. De är riktigt bra. 21. Där har vi då Ritual Sakura. Jag har pratat om det här i många, många år. Att jag tycker att Sakuran är ljuvlig. Det här är bodycreamen. Den är ljuvlig, men jag har haft såna sjuka problem med migrän generellt när jag var yngre. Den här är en sån jävla trigger. Och det tog ganska många år för mig att inse att det här var en trigger. Det är inte så farligt längre, jag har inte heller lika mycket problem med min migrän. Med det sagt så vågar jag inte chansa på den här. Men den här doftar så himla gott. Gillar ni cherry blossoms, körsbärsblomma alltså, så kommer ni att älska, älska den här. Vi har 22, 23 och 24, och jag tänker börja med 24, för det är det sista ljuset. Jag tycker det är jättetråkigt att de lägger ljuset på sista luckan. Så därför så tänker jag fuska på den här kalendern också, och öppna den så här. Och i den här så är det mitt OG favorite candle ifrån Rituals, och det är Wild Fig. Som är en jättefikondoft. Den är jättefräsch och samtidigt så söt och god. Och jag säger alltid det, om ni någonsin hittar, ni vet den här är det stora, stora ljuset nedsatt, köp det alltid. Skicka det till mig, skicka fakturan. Alltså... I fucking love this. Det är så himla bra. Nu tar vi 22 och så avslutar vi på 23. Och i 22an så har vi en softener och scent booster. Alltså i Sakura doften också. Helt enkelt ett sköljmedel till dina kläder. Och jag använder inte sköljmedel. Gör jag inte. Men den här luktar också jättegott. Vi fick den i förra årets kalender också. Jag tror att min syster tog dem och gillade dem. Det var någon i min närhet som tog dem i alla fall och gillade dem, kommer ihåg. So that's nice. Och i sista luckan då, i deluxe-kalendern ifrån Rituals, så har vi... doftpinner. Vi har... Är det? Ja! Det är doftpinnar i den röda. Det är ju min absoluta favorit. Jag älskar den röda serien. Och den här är så bra storlek. Jag gillar den här storleken, för den kan vara inne på till exempel, vi har en jätteliten toa. Alltså det är verkligen, du kan knappt stå där inne liksom. Och den här är perfekt där inne, för att jag har bara ett litet skåp att ställa på. Så jag älskar den här storleken. Och det här är väl väldigt, väldigt lik vad vi brukar få i Rituals Deluxe-grej. Men jag kan liksom inte låta bli att bli hårdare och hårdare med åren. Och också do better. We don't wanna buy the same stuff in the same shit over and over again. Så jag måste säga att det blir återigen lite besviken. Jag tycker att det är en jätterolig mix. Vi har dusch, vi har hem, vi har ljus, vi har lite laundry, vi har kropp, vi har lite liksom små plytter liksom, men inget mycket. Hade några av produkterna bara, typ en duschgel, doftpinnarna, någonting mer, varit i större storlek, så hade liksom de varit tumme upp. Det är liksom så nära men ändå så långt bort. Och såna här saker, du vet, dra åt helvete vad jag har varit arg på såna här saker i flera år. Och jag pallar liksom inte, låtsas som att jag bara,
ska jag göra med den här kreativt? Det har inte jag tid med. Men, fin kalender ändå. Glöm inte bort att du kan vinna den här i min beskrivning. Jag har köpt den till er. Den står här bortom. Jag ser den hela vägen härifrån. Och ja, det är jättelätt att vinna. Eller det är jättelätt att tävla. Och så hoppas jag verkligen att det är en riktigt cool prick som vinner. Glöm inte bort att titta på mina andra adventskalenderöppningar och givetvis mina andra rituals videor. Och så vill jag jättegärna höra eran tanke på vilken som är den bästa av de fyra. Tack för idag, så ses vi igen i nästa video.